Okay, Ryder, random start. Ryder is ready, watch the game. Då ska vi se dessutom en bra start från John Molén från Märsta. Sätt väl och Ola släppte Mike, men John får en cykel längd in över sepappen. Ola försöker sig på en innerökare, så ser om John tror jag får med sig starten ut och kommer hålla första platsen in på andra rakan. Det är Christian Asplund på tredje plats. Och så har vi Jansson inne på nästa gång och fjärde. Vi ser om Christian gör ett försök och strömmar där borta lite allihopa. Tror inte riktigt det, det är John Molén som fortfarande håller ledningen. Christian Asplund är där på andra plats just nu. Och det är en tät fight mellan honom och Ola Sättermark. Det ser ut som att Christian drar det längsta strået. Nu ska vi se om Ola försöker sig på en rökare på slutet. Jag tror att Christian kommer hålla undan, men det är John Molén från Märsta som vinner. Christian har skjutit på andra plats och Ola Sättermark i Hemelsjö på en 3.